story, but my daddy keeps calling back. So I know that in a minute, what's something that's special happening? Hey! Falling up in the morning, you can't ride back to you. You're not a man. Ja, vi har fortfarande blivit kvar här för att vi skulle gått för länge sedan, men det gör ju ingenting. Jag är Spelmansen, tack så mycket.